Vilken fin mössa han har. Mm. Är det hans eller är det er mössa? Det är hans. Vi köpte den igår. Aha. Han fick lite presenter igår. Ja. Vad då? Du vet, vi firar saker ibland. Men vad är nu den firar? Ja, det är lite olika saker. Att det är hösten har kommit och så. Vill du inte berätta vad vi firar? Vad firar ni för något? Det hör jag att det är någonting som... Ja, jag vet inte om vi har smält det här ännu. Ja, jag är fortfarande lite halvchockad. Ja. Carina är gravid igen. Skämtar du? Nej. Nej? Är det sant? Gratulera! Tack! Nej, men fy fan vad roligt alltså. Det är så när vi renoverar att vi blir med barn då. Det kanske är jag som gör det. Så, nej, det var faktiskt Erik som gjorde det. Ja. Det behöver du inte undra. Nej, men det är jäkligt så roligt. Vem fick du reda på det här nu? Igår? Nej. Vi har ju vetat ett tag, men igår gjorde vi det där testet. Mm. Eftersom jag är så gammal. Mm. Vi har ju både bra och dåliga erfarenheter just från det där kubbprovet som man gör i vecka 12. En gång så var det ju Otto och då var det helt fantastiskt. Men gången innan det så var det en bebis som inte levde då vi kom dit och skulle bara kontrollera att allt var bra. Mm. Så att jag hade ganska hög puls där. Det var så tungt och jag liksom var så... osammanhängande när jag kom dit, för jag ville liksom att den här ultraljudsbarnmorskan skulle förstå att, ja, men jag vet inte, jag hade behov av att säga till henne så här, jag tar inget för givet nu här. Mm. Det var ju inte, han var ju så planerad, du vet. Mm. Och vi höll ju på och försökte och misslyckades och så här. Mm. Sen gled den här lille syskonet in nu och bara la sig, ja, där. Bara, när det här funkade så då slappnade väl hennes kropp av liksom, och så bara smack sa det. Fan vad roligt. Ja, så det blir 1 år och 3 månader mellan dem. Önskar oss gärna lycka till. Fan. Ja, men det är tur att ni har ett nyrenoverat hem då. Ja. Men det är ju som vi sa förra året. Det finns inget som är så bra för fertiliteten som en skitjobbig renovering. Precis. Det är exakt. Bra. Eller inget som är så bra för en renovering som en graviditet. Så kan det vara också. Ja. Nej, fy fan vad roligt hörni. Ja. Askul. Så jag går upp och spyr nu och nu kör jag klart den här. Fan vad roligt. Ja. Nu är det färdiglegat på ett tag, älskling. Jag är så glad och så tacksam mot min kropp och de här gamla tantäggen. Att de funkar. Ja. Jag tycker det. Jag kan knappt hitta ord för det. Det är så jäkla mäktigt. Lilla Otto-fisen ska bli en storebror. Det tycker jag är så märkligt också när man tittar på honom. Hur fan ska han vara en storebror? Ja, hur kan han vara stor än något? Ja. Han som är så liten. Ja, jag... Herregud vad jag längtar efter den bebisen. Hej!